Skapa anteckningsböcker. Det gör du genom att klicka på arkiv och sedan nytt. Då kommer en viktig fråga, och det är att du får alltid frågan om var du vill förvara boken, för det fungerar ungefär som när man förvarar vilket dokument som helst. Då måste man alltid tala om var ska den ligga någonstans. Det normala är att man lägger den i OneDrive och sen på företaget, då här står det OneDrive Kompetensakademin, men det kan vara någon annan plats. Det kan till och med vara så att ni inte får eller inte ska förvara den på OneDrive, utan man måste lägga den lokalt i datorn. Fråga om du inte vet, fråga en kollega eller fråga IT om du inte vet det. Men det normala är i alla fall OneDrive. Jag klickar på bläddra och sen så är jag redan på den platsen där datorn föreslår att man ska lägga böckerna, men som sagt det går ju att bestämma själv då. Men då döper jag boken till exempel till projekt och sen så klickar jag på skapa. Då kommer också alltid en fråga om jag vill bjuda in andra, alltså dela böckerna med någon annan, men det vill jag inte göra nu då, det kan jag göra i efterhand också. Och det betyder att jag har fått min bok där. Det här är ju också så att de här böckerna, de kan man ju flytta och bara genom att dra dem och lägga dem på en annan ställe. Men om jag nu högerklickar på den här så står där flytta upp, och man kan flytta ner de här om man vill. Jag kan också, om jag går på egenskaper, så kan jag byta namn på dem och jag kan byta färg på dem och jag kan byta plats på dem också. Om jag nu inte har lagt dem fel från början så kan jag göra det i efterhand. Jag kan också, om jag inte vill se den här boken, jag högerklickar på den och så klickar jag på stäng boken. Och då kan jag inte se den. Utan, och den har inte försvunnit, men du kan inte se den. Vill jag plocka fram den igen? Jag högerklickar, öppna anteckningsbok. Och sen så letar jag reda på den som heter projekt här. Så får jag tillbaka den där. Så att som sagt den försvinner inte, men du behöver inte se alla om du inte vill. Och här kan man också, om man har en bok på någon annan plats, till exempel i Teams, så har jag en anteckningsbok som jag har gjort där som heter anteckningsbok för NL och PL. Den boken vill jag inte se just nu, men om jag vill se den i min OneNote, högerklicka, öppna anteckningsbok och så letar jag reda på den boken, anteckningsbok för NL och PL. Så får jag den här också. Så att här kan du se alla anteckningsböcker oavsett var de finns någonstans. Så, och som sagt att dela en anteckningsbok i efterhand. Jag högerklickar på den, dela den här anteckningsboken. Så kan jag bjuda in dem som jag vill dela med här. Så, det var skapa.